Hej allesammans, otroligt kul att se att det är så många som är intresserade av att veta mer om detta spännande område. Jag heter Sofie Nyman och jag är avdelningschef på Statens maritima och transporthistoriska museer. Jag ansvarar för 4 samlingsenheter, en utställningsenhet och sen en enhet som jobbar med kulturarv på bred front, forskare, marinarkeologer och samarbete med civilsamhället. Så vi är en ganska stor avdelning hos oss på vår myndighet. Jag sitter också med i myndighetens ledningsgrupp och jag har själv en ledningsgrupp med de 6 enhetschefer som jag leder, varav 4 är samlingschefer och några är ju med här idag också. Och jag tänker att varför jag är inbjuden är nog för att vi gick lite från 1 till 100 i arbetet med att förbereda oss och tänka kring restvärdesräddning och beredskap inom samlingsområdet. Beredskap är ju ett stort och vitt begrepp, men nu avgränsar jag det till just samlingsområdet. Och mycket faktiskt tycker jag tack vare att Riksantikvarieämbetet också gick lite som från 1 till 100 precis när kriget hade brutit ut och bjöd in oss centralmuseer till samtal för att prata om läget, prata om var vi var någonstans i liksom ett vidare perspektiv kring beredskapsfrågor och i ett tidigt skede också bjöd med MSB och Försvarsmakten. För mig så var det här en bra skjuts i att också kunna ta frågorna vidare in i vår myndighet. Vi hade ju sedan tidigare varit och nosat och krafsat på det här med restvärdesräddning, precis som många av oss har varit genom åren, sen också regelverk och lagstiftning har kommit att förtydligas. Vi hade jobbat lite grann med det. Vi hade liksom läst på om vad det handlade om. Frågan gled runt lite mellan vår fastighetsenhet och oss samlingsansvariga. Och en sak som var ganska svår att komma vidare med, som jag tror många av oss känner igen oss i, det är just det här med urvalet. Att komma vidare i att liksom faktiskt göra ett urval av i våra samlingar, på våra museer men också i magasin. Därför att det tar liksom emot i museihjärtat på något vis att göra det där urvalet, eftersom liksom alla berättelser är ju lika mycket värda på något sätt. Så det här var, vi brottades lite med det internt, även om det inte var något jättestort problem, men det hade nog hindrat oss lite grann att komma vidare. Men i samband med att kriget bröt ut i Ukraina så var det just det här från 1 till 100, och jag tror att vi var flera som förstod just stundens allvar där och då. Vi hade också sedan tidigare ett samarbete med kollegor i Ukraina och vi fick rapporter om hur deras arbete med att evakuera pågick och att det var under väldigt svåra former. Vi fick också senare möjlighet att träffa våra kollegor på plats här i Stockholm och vi hade nu senast här i veckan en av de drivande personerna från det museum som vi samarbetar med här på plats i Stockholm för första gången då han hade möjlighet att lämna Ukraina. Så restvärdesräddning, ja, vi hade mjukat upp oss själva men vi hade inte liksom gått in i ett konkret arbete. Och för mig som ansvarig, ytterst ansvarig kan man säga för det som rör samlingsområdet och våra föremål, så kändes det väldigt viktigt att komma vidare, att sätta igång och börja jobba. Och jag tror att det som var poängen för oss var väldigt, i väldigt hög grad att både jag pekade med hela handen inåt i vår myndighets ledningsgrupp och sa att nu måste vi prioritera det här. Och gänget förstod det. Absolut. Och likadant så pratade vi om det i vår chefsgrupp på avdelningen. Nu måste vi prioritera det här. Och det är så himla lätt att säga så här, nu måste vi prioritera det här eftersom vi jobbar med att prioritera saker hela tiden. Men
det fanns liksom ett momentum som vi använde oss av i väldigt hög grad och också utdelade ett tydligt ansvarsområde till respektive enhet, men också utpekade personer på respektive enhet som hade uppdrag att driva arbetet och också återkoppla till enhetscheferna för samlingar och till mig, så till vår chefsgrupp som jag sen kunde föra tillbaka till ledningsgruppen. Så det var väl, jag kan inte säga att det är liksom, det är så här receptet kan se ut, men så gjorde vi i väldigt hög grad hemma vid. Vi började också med att titta på det som är våra utställningar, våra publika lokaler, och där vi valde x antal föremål. Vi bestämde oss för så här många föremål inom varje, så att säga, kategori eller grupp. Föremål, arkivalier, foton och så vidare valde vi att plocka ut och göra ett urval kring. Men parallellt med det här så hade vi också samtalet i Centralmuseernas samlingschefsgrupp. Och det var också ett väldigt bra stöd. Det var ett bra stöd för mig och det var också ett bra stöd i bollandet kring hur vi ligger till och vad vi bör göra och så vidare. Och det var också samtidigt som vi kom fram till att vi önskade ha en studiecirkel som ju leddes utav er på ämbetet, Erika och Gabriella. Det var ju också oerhört liksom värdefullt att ha det parallellt och gå in i det och kunna brottas tillsammans i det arbetet. Jag vet inte, jag tror att ni nu har fortsatt det studiecirkelarbetet kanske för länsmuseer eller regionala museer och kommunala museer. Men om ni har möjlighet att gå den och delta i det, ett motsvarande studiecirkel framåt, så kan jag verkligen varmt rekommendera det. Och vi stal ganska friskt ifrån varandra också i form av liksom dokument. Så här skriver vi. Så här har vi jobbat med prioriteringskorten. Vi tänkte så här. Och jag tror att det är en jätteviktig del att dela erfarenheter. Jag har inte så lång tid på mig så jag ska börja liksom runda av. Men jag tror att det finns tre delar som man kan liksom tänka lite extra kring. Det ena är att agera. Att ta det mandat som man känner att man faktiskt har och använd det tills någon tar det ifrån er. Ämbetet gjorde det i termer av att ta på sig rocken att liksom samla sektorn. Vi gjorde det internt hos oss i att också kunna komma vidare med beredningsarbetet på bred front på vår myndighet. Så samlingarna gick liksom före för att prata liksom sedan i nästa steg om beredskap i ett vidare perspektiv. Så agera. Ta det mandatet som ni liksom tänker att ni borde ha och använd det tills någon tar ifrån er. Allokera är det andra tipset. Allokera resurser. Men resurser är alltid begränsade. Så använd det som ni har. Utgå från det ni tänker att det är det som ni har. I alla de här tankegångarna så finns ju så här, ja, men vi borde ha, om vi bara hade bilar, om vi hade det. Men utgå från det som ni har. Så planera utifrån vad som finns, inte vad som saknas. Och sen är det att aktivera kollegorna att tänka liksom kreativt kring de här frågorna. Det var ju någonting som vi fick med oss ifrån våra kollegor i Ukraina. Att vara kreativa i händelse av undanförsel eller annan typ av kris också. Och det har ju också varit och visat sig vara en av framgångsfaktorerna i Ukraina. De har jobbat kreativt under hård press och under fruktansvärda situationer. Men det är ändå någonting som genomsyrar väldigt mycket av deras beredskapsarbete. Och våga engagera många. Vi var många som var engagerade i de här frågorna, även om det var några på respektive enhet som då ledde respektive enhetsarbete. Jag tänker att jag stannar där, Erika.
Ja, men tack så jättemycket. Jag ska bara två förtydligande ska jag säga att det var faktiskt SOM eller Annika Eving på SOM som eller Statens historiska museer som drev er studiecirkel men med just det, så var det. Vi var högst behjälpliga och vi genomför det just nu med länsmuseerna och några kommunala museer och vi tittar på möjligheten att kunna göra det framåt under nästa år också på något sätt. Vi vet inte riktigt hur just nu så det kan vara bra att veta. Men du, jag har, innan jag ska släppa in de andra till frågor så har jag en fråga. Jag tänkte så här, var ni som ledningsgrupper och museet, var ni överens om att det här var en bra satsning eller fanns det liksom oklarheter i det om det behövde satsas på annat eller så? Nej. Det fanns inte oklarheter kring det. I det här planeringsskedet så handlade det ju om att använda interna resurser. Och det är ju alltid en peng förknippat med interna resurser. Men det var ju liksom inga särskilda budgetmedel som primärt behövdes. Så det var inget problem. Däremot så behövde vi tänka om med i viss mån när det gällde tidsplanering och så. Vi har till exempel vår samlingsenhet i Gävle för transporthistoria. De var ju fullt upp upptagna med att jobba fram ett nytt järnvägsmuseum. Så då beslöt vi att de får vänta lite och går in i det arbetet med full kraft nu. Men jag upplevde inte att det var några som helst något ifrågasättande alls. Och jag tror att just det här med stundens allvar gav också rätt, liksom gav styrka i argumentationen. Tack, för jag tror just det där stödet uppifrån är det som vi upplever ibland att andra museer och personer på museer som ska jobba med det har liksom saknat eller har behövt för att det ska hända någonting liksom. Ja, men tack. Jag tänker att vi släpper in möjligheter. Det finns ju en sån här händuppräcknings om man har några frågor till Sofie. För Sofie är egentligen på konferens och ska vidare så småningom. Ja, jag ska faktiskt åka hem. Finns det några frågor till Sofie? Eller ska vi släppa iväg dig? Man får ställa dem rakt ut också om det är så att man inte hittar den här handuppräckningsfunktionen. Annars kommer vi gå vidare till nästa presentation. Ja, men här, Lisa. Ja, jag hade en fråga. Jag tyckte det var så spännande det här med att ni delade med er med varandra och så där. Jag tänkte fråga, hur förhåller man sig till sekretess och sånt där när det gäller planer och beredskap och sånt? Att det kanske inte ska spridas så där. Hur tänkte ni där eller hur mycket... Ja, hur kan du säga någonting om det? Tack. Vi har ju inte primärt delat med oss av föremålslistor och den typen av underlag. Utan det vi har delat med oss av det är de mallar som vi har jobbat utifrån. För de hjälper ju oss att ställa rätt frågor så att säga, till uppgiften. Så det är ju det som vi har använt oss av och delat med oss av mellan centralmuseerna då. Också för att spara tid. För att jag tror alla som var inne i frågorna inledningsvis kände att vi måste liksom, vi får inte tappa fart här. Vi måste få upp farten till att börja med. Och sen får vi inte tappa farten. Och då, jag är ju en stor fan av att låna av varandra. Vi ska liksom inte uppfinna hjulet på nytt allihopa. Det blir slöseri med vår värdefulla tid, tänker jag. Det vi också gjorde faktiskt, det var att vi tittade på både på Sjöhistoriska och på Marinmuseum så tittade vi på gamla listor också för att se om det liksom, men både bli inspirerad och se hur man tänkte då. Det finns ju en del likheter, det finns vissa föremål som faktiskt är liksom på något vis lite evigt värdefulla sådär, som inte förändras över tid. Nu är vi ju inne i nästa steg då vi tittar på huret i väldigt hög grad. Hur ska vi liksom lösa olika frågor för att ta det vidare? Ja, men tack. Och jag kan väl säga det också när vi har jobbat med länsmuseerna nu. Då har vi haft
de centralmuseerna sågs ju fysiskt och länsmuseerna ses ju digitalt. Men då har vi varit ganska noga med det redan från början att sätta upp spelregler, att vi delar inte känslig information. Och det har faktiskt hänt någon gång också att vi kanske har börjat stoppa lite, att berätta inte mer nu för att det här är dumt att det kommer ut, även om det är bland vänner så att säga. Jag tycker ju den här, alltså inspireras och låna av varandra, tänker jag är inte stöld egentligen, utan det är klart att har man gjort något bra så ska man ju kunna inspirera andra till det. Så länge det inte finns någonting som är väldigt topphemligt eller så. Mm. Har vi någon mer fråga till Sofie innan vi släpper iväg dig? Det är Maria. Ja, stämmer. Hej, Maria Neyman, SHM här. Jag bara undrar, har ni kommit i mål så att ni har liksom prioriteringskort för räddningstjänsten? Ja, vi har prioriteringskort för räddningstjänsten för våra museibyggnaderna. Och nu har vi påbörjat arbetet med prioriteringskort för magasinen. Så det är det som ligger liksom näst i pipe för oss. Så svar ja. Och hur lång tid tog det för er att komma till det från det ni drog igång, alltså rent tidsmässigt? Ja, men för de tre enheter som har det här då, förutom då Järnvägsmuseet som nu påbörjar det arbetet för museet. För det fanns ju inget museum att förhålla sig till när vi påbörjade arbetet. Så tog det väl nu, jag vet inte jag om Lina Mårtensson är med oss, men jag ser att Johan Lövgren är med, men kanske... Ja, det tog väl ändå liksom ett halvår skulle jag tippa, cirka. Johan, du får rätta mig. Ungefär din mikrofon. Ja. Precis. Ja, tack så mycket.